Uppgiften här handlar om en liten sjö som innehåller 0,050 ppm luft eller föroreningar. Så jag skriver 0,050 ppm föroreningar. Sedan så ser jag det av dessa är 14,6 promille av dessa. Så är 14,6 promille arsenik. Och det är då 38 gram. Så jag får veta det att 14,6 promille är arsenik och det motsvarar 38 gram. Så det jag gör här och tittar på det är hur stor andel arsenik har jag av allt skit här, all förorening. Så då gör jag om det här promille, 14,6 promille, vad det betyder i decimalform, 0,0146. Och så tittar jag på massan här då, 38 gram, så gör jag om det till kilo. 38 gånger 10 upphöjt till minus 3 kilogram. Så då vet jag det att så här många kilogram arsenik har jag. Och det motsvarar 14,6 promille av den totala mängden föroreningar som finns. För att då bestämma hur mycket föroreningar som finns och hur mycket de föroreningarna väger så tar jag arsenikens massa. 38 gånger 10 upphöjt till minus 3. Och så dividerar jag det med den andel som det motsvarar. 0,0146. Och när jag gör den beräkningen så får jag det till 2,6027 kilogram. Så här många kilogram föroreningar finns det i den här sjön. Och det motsvarar alltså 0,050 ppm, alltså 0,050 miljondelar av den totala massan. Så då tittar jag på att skriva om de här ppm, 0,050 ppm. Hur ska jag skriva det i decimalform? Jo, jag skriver det som 0,050 gånger 10 upphöjt till minus 6, eftersom att det betyder miljondelar. Sedan så tar jag den här massan som motsvarar den här andelen, 2,6027, och så dividerar jag med 0,050 gånger 10 upphöjt till minus 6. När jag gör den beräkningen så får jag den till 52 gånger 10 upphöjt till 6 kilogram då. Och om 1 kilogram är lika, svarar mot en liter vatten, då måste så här många kilogram motsvara lika många liter vatten. Så 52 gånger 1, 10 upphöjt till 6 måste då, kilogram måste då svara mot 52 gånger 10 upphöjt till 6 liter vatten. Så svar här då. Det finns 52 miljoner liter vatten i sjön.